1549 eller 1468. En tunn medicinburk väger 132 gram. En fylld innehåller 100 tabletter och väger 207 gram. Så tunn, 100. Vi säger noll del. Så har vi 132 gram. 100 tabletter, tab, säger jag där, väger 207 gram. Marion påstår att en tablett väger 75 milligram. Är det sant? Så kan vi väl kanske omvandla den här till milligram. Så att vi kan konstatera sen. Ja, det har vi. Nej, det behövs inte. Jag kan göra så här. Att jag vill ta bort den tumma först. Så har jag 207. Så subtraherar med 132. Så får jag 207, dividerar med 135, dividerar med, subtraherar med 132. Så har jag 75 gram. Och den här kan jag, 75 gram kan jag omvandla den till milligram istället. Eftersom det var milligram vi pratade om. Så har vi 75, dividerar med 1000. Så har jag 75 000 milligram. Som jag har 100 tabletter dividerat med tabletter. Nej. Ah. Det är jag som slarvar lite. För jag har 75 000. Dividerar med 100 så får jag 750 milligram per tablett. Det är vårt A här med då. Och sen skriver vi här svar. Vad sa vi? Nej. Det är inte 75, det är 750. Det är 750. Ni kan skriva det är 150 milligram per tablett. Simon påstår att en burk som väger 180 gram innehåller 56 tabletter. Är det sant? Ska vi titta på B. Om vi har 180 gram. Vi ska ta bort burken. Förlösa burken. 132 gram. Så får vi 8. Och sen har vi 7. 48 gram. Om vi kan omvandla den här 150, det är den som grejen här. 150 dividerat med 1000, därför det är milligram just nu, så har vi 0,75 gram. Så om vi kan dividera 48 gram med 0,75 gram, så får vi... Hur många stycken är det? Så 48 dividerat med 0,75. Så får vi 64 stycken. Så det är inte 56 som hon påstod. Han påstod, Simon. Så svaret igen är nej. Det är 64 stycken. Eller tabletter.